Jag bjuder in dig. Jag ska bara se så att jag kommer igång här. Jag ska bara se så att jag kommer igång här. Så, jag är live på YouTube där nu i alla fall. Där har du länken till den. Jag vet inte, ska du kolla på YouTube eller ska du kolla på... Okej, så. Jag vet inte fan om det här funkar bara. Hör du mig eller? Ja. Ja. Jag tror inte jag kan ha igång kameran på två ställen samtidigt. Så. Oh. Ja, den är fet, den tar jag gärna jag. Ja, men ta din först då. Nu ska vi vara smarta, jag är inte så sluddrig nu, vet du. Så nu kan vi ju... Ja, men jag tar den Oh. här då. Om det är okej, eller vill du ha den? För jag fick en guld också. Ja, vilken guld fick du då? Jag vet inte, jag kan inte se den under din här. Nej, ta din då. Ta mushroom. Ja, men vad fan. Jag kan ta Ta den den. också då. Ja, visst. Så vänta, jag ska bara se vilket vapen jag hade sist här nu. Vad hade jag? Var det Rocket Launcher? Nej, jag hade ju den här ja. Arcane Wand var det ju. Och så suger den in också. Okej, vi kör. Ska man komma in i det här igen då? Så, ja, den är rätt bra för min då. Vi kör elemental. Nej, helvete vad dåligt. Det är där... Ja, jag vet. Ah, okej, okay. Tänk då på att de kommer tillbaka när du skjuter på dem då.
Då är den här också då. Kollar du på streamen eller hur det ser ut? Nej. Gör det. Ja, kolla bara hur det ser ut liksom i kvaliteten. Jag skickar ju länken där. Jättebra ut. Verk. Jag har inte kommit så långt här. Vi kör heal. Jag vill ha någonting som gör så att vi får healing när vi skjuter eller något sånt där liksom. Det fick jag precis. Mm-hmm. Därför är det så tyst. Kör elvent eller ja. Du ställde in allting med pressen för att det skulle få Ruby va? Ja. Ja, bra. Jag är på 42. Speedtala. Har du satt någonting som gör så att du får tillbaka maxhoppet nu eller? Japp. Yep. Vi tar nog crit va? Det känns som att det behövs. Åh jävlar. Nej!
Jag var i... jag dog. Mm. Man träffar honom då. Kan du inte sätta din skärm i andra hörnet? Vadå skärm? Din webbkamera. Varför då? Uppe i högra hörnet istället. För att jag ser inte ditt liv och sånt där nere liksom. Ska vi se, då får vi göra så. Så är det. Det kommer ta ett tag innan det kommer på min skärm. Tog du? Vad sa du? Nej, jag pratade med Max. Så ja. Nu kör jag kommer. Ut härifrån, ut härifrån. Nej, jag dog. Så hårt. Ah, skit. Du skulle behöva ha den här så att du liksom får tillbaka ammo när du skjuter. Ja. Det hade ju varit ugrymt som helst. Mycket jag behöver just nu kan jag med. Ja, men vi har dåliga vapen bägge två just nu. Men jag får HP liksom så att jag, de bitarna är bra. Oj, alltså de där grejerna gillar jag inte. Vad händer med han? Vad gör de? Jag? Ja, men varför hamnar han långt ut i vattnet för? För han går åt andra hållet när jag skjuter min... Ja. gör så då att du delar din skärm istället så kan jag se där istället vad du gör. Perfekt. Mm. Ah, ja, okej. Ja. Okej. Jag nu kan inte jag hjälpa dig. Nu får du försöka. Nej, du får försöka själv eller göra något annat. Nej. Ja. Vi gör det imorgon i så fall, inte just nu. Du får göra någonting annat. Jag, inte just nu, jag är upptagen, Vilma är upptagen. Så nu får du vänta. Den David, den ska du ha. Den ska du ha.
Jag är färdig. Jag kan upp. Jag kan köra. Jag kan köra. Jag kan köra. Och det laggar nu. Laggar jag? Ja. Vänta lite, det kanske är min dator. Vänta. Jaha. Ja, jag lägger på 60 fps på min stream, så att jag tror inte det är det. Jag lägger på fullt grönt, så att... Ja, nej, men det är ju för att jag tittar på din stream, plus streamar, plus spela. Ja. Tappar men skit i min... Skit i min... Eller du vill se vad jag har, naturligtvis. Ja, det är klart. Men jag borde... Kan du streama på Discord? Så som du gör ju. Fast att jag har din... Så ja. Ja, jag tror man har en bra dator där, så att det går funka. Min CPU ligger nu på, när i streamen ligger den på 0,2%. Ja. Ja, men det är grafik. Ja, exakt. Du har inga problem att göra det. Nu ska vi se, en miss, den provar vi en gång. Ja, det har varit med pizzan nu. Ja, det är aldrig fel. Fan vad jag hatar det jävla snöriket alltså. Damage. Ja. Ja, just det. Nu är det som jag inte på så på lyran än. Mm. Då hinner jag backa när de spånar. Du kommer ihåg det. Ja, jag var så jävla arg förra gången. Ja. Jag stod typ kvar i typ 2 sekunder och så dog jag. Ja. Jag är liksom klar nu. Vadå? Jag kan ta upgrades på allting jag har, så kommer jag vinna spelet. Det är så? Mm. Kan jag bara ta upgrades på allting det jag har, så är det GG. Vad är det du har då? Eller vad är det som gör så att det är så himla OP? Jag har trickshot. Som gör att jag får 33% mer i damage när jag inte aimar. Ja. Jag har health shot. Mm. Som gör att jag healar varje gång jag skjuter. Ja. Jag har rapid fire. Och jag har streak shot. Att på bossar liksom. Ju oftare jag skjuter på dem och inte missar. Ja, just det. Då får jag 5% mer damage. Så uppgradera bara de här. Ja. Så är det GG. Ja, det är klart. Sen så har jag den. Jag reggar när jag är på öarna hela tiden. Mm. Jag får max help. 25 extra varje gång vi klirar en ö. Ja, det är ju jävligt bra. Jag har max chansen på critten. Och jag har adrenalin. Jag dödar en liten gubbe så får jag snabbare attack speed. Ja, det är svinbra.
Och sen så har jag... Nej, jag tog inte den. Nej, men det är de jag har. Alltså, uppgraderar jag bara de här så är det ja, det är ju svinbra. Vi tar random, eller? Ja. Nej. Nej, vi ska ha den då. Vidare? Ja. Jag tror vi kan stå rätt bra här. Åh jävlar, sitter fast. Vad gör de här gröna samparna? Jag har inte fattat det. Jag behöver ha liv nu David i alla fall. Jag ska bara ta min kista här då. Jaha, hade du inte gjort det? Nej. Sharpen... Okej, okay. Du tar liv, den här... Ja, det är jättebra. Åh jävlar, jag är snart död, jag är snart död! Åh, jag är död! Skit! Tänk på att de kommer tillbaka, skottarna. Så att du inte står för nära och skjuter. Here we go again! Highest Island Reach, 57. I den här nivån, ja. Ja. Det är vinnet som saknas idag. Ja, det kommer. Chance to shots to home. Tour. Vänta, jag bara funderar på om jag ska prova rocket launchen igen. Och då är den ju jävligt fet. Men har inte du klarat den rocket launchen? Nej, är det? Vad är det vi har... Nej, men vad... Ja, jag vet inte. Jag kan kolla här, kolla här. Tittar jag på min auto rifle så ser jag att jag har Ruby-ikonen på den. Jaha, vänta då. Jag ska se här. Den är guld på. Vilken var det jag hade när vi körde? Ja, det var den här flamethrowern jag körde då. Ja, för du ser ju vad du har. Ja, just det. Men då provar jag rocket launchen så tar jag den då. Mm. Va? X-shot formation. Jag kollar, jag läser. Skjut den, får du se. Oh, ha? Den ska du ha. Ja, den är bra för oss båda. Vad är det som händer? Han skjuter ut ett X med alla skott. Ja, men droppar den till mig igen då, får vi se vad som händer då. Mm. Bra. Jag bara funderar på om det är... Ja, där kom. Ja, jajamän. Jajamän. Ja, det kommer igen. Ja, du ska ha den. Då, GG. Ja. Vadå Nej, men det, jag känner det här jävla spelet. Jag vet hur det fungerar. Det blir så här, ja. Ja. Får jag bara en upgrade på den här nu så är vi GG. Två sekunder senare. Ja, du behöver bara attack speed.
Ja, det här spelet, man är, det är aldrig GG alltså. Nej, det är det verkligen inte. Fan, vad du blir punishad direkt, vet du. Vadå? Nej, men man åker på stryk direkt. Ja. Shots that hit enemies have a chance to spawn damaging bubbles nearby. Provar den då. Mm. Nej, inte barrel. Fy fan för barrel alltså. Ja, jag med. Ja. Mhm. Oj då. Okej, men vad behöver du göra då? Okej, gubben, ja. Okej, jag kan inte hjälpa dig om inte du har mer batterier. Ja, men inte just nu. Jag har sagt till dig att Vilma har min telefon och jag sitter och gör det här med Daniel. Vill du ha internet och spela lite Fortnite innan vi går och lägger oss? Vill du ta en paus ifrån ställda innan vi kan kolla imorgon på telefonen? Vi kan sätta på TV:n. Jaha. Mm. Okej. Okay. Ja. Mm. Jag förstår gubbe. Ja. Oj, behöver du ha så många då? Jag ska bara kolla ner David, vänta, gör ingenting. Ja, jag vet inte. Ja, jag ser.